Oj. Bara pippa till mig. I direktsändning. Nu känner jag mig som Carola här. Det är så här. Jag står och provar klänningar till Kristallen. Men jag kommer på att jag inte bett er att rösta. Och ni kan bara rösta fram till ikväll 00.00. Alltså idag tisdag. Så snälla hörni, gå in på länken som ligger nere i beskrivningen och rösta på mig som kvinnlig programledare och på duellen som program, så gör ni mig till världens lyckligaste och så blir jag jättetaggad. Jättetaggad. Jag blir väldigt glad och tacksam. Snälla gå in och gör det så jag blir jag superglad. Tillbaka till dig Marco i vloggen. God morgon. Jag har precis haft en otroligt rimlig diskussion så här lördag morgon klockan 9:30. Sean har en grej, han äter en korvbiss i sängen. Eller allt äter han i sängen. Men där ute låg kameran, där borta. Och då säger jag, snälla Sean kan hämta kameran. Och säger, nu hade det varit så soft att vara Harry Potter. Och säger såhär, akio, kamera. Han bara, nej, varför är det blev jag och säger. Men nej, då flyger den bara. It's Leviosa, not Leviosa. Akio, då kommer den jättefort. Ja, men det beror på vilken hastighet du har. Jag tänker att du inte har så snabba reflexer på morgonen. Jag vill att det ska bara skjuta. Så sitter den här. Men välkomna till en ny vlogg. Där det är här Harry Potter anda. Alltså jag älskar Harry Potter. Alla ni som inte gillar Harry Potter, ni kan stänga av nu. Det finns alltså Harry Potter quiz. Ska vi gå på Harry Potter quiz idag kanske? Nej, nu tog jag för långt. Men det är lördag. Vi är barnfria. Du pratar om kräftor. Dygnetrunt. Ja. Sean, du ska spela upp en låt som du skrivit till mig. Den där ja. Tänker att du ska börja med det. Men jag får inte höra så här väl? Ja. Ska vi kolla vad Sean har ätit innan? Två skålar med kalaspuffar, chips, te och Arnolds äppeljuice. Från McDonalds. Alltså du är så rolig. Så varje morgon när jag vaknar då har han varit uppe liksom mitt i natten och ätit säkert i 2 timmar. Ja, det är för att du inte röker. Ja, precis, för att han har faktiskt slutat röka hörni, det är helt sjukt. Oh. Den här sluta röka kampanjen som vi driver här för Seans skull, den resulterar liksom i mer att älska. Oh, men det är sjukt att du vaknar mitt i natten och ska äta. Nej. Hur länge kommer det här att läsa? Vi har fortfarande inte testat sådana här plåster. Nej, men jag vill inte göra det. Jag tror på att sluta cold turkey. Men cold också turkey? En kalkon som fryser eller en fryskalkon? En kalkon som fryser. Vad är det? Ni får välja. Så är det du tänker om cold turkey? En kalkon som fryser? Det är ett jättekonstigt uttryck, det är det jag tänker. Ja, okej. Och när vi ska ta oss upp i sängen här. Nej. Vi lägger oss först kolla på någon serie. Det är ganska skönt att det börjar bli lite dåligt väder också. Så att man får ligga i sängen utan att bara studsa upp. Jag pratade alltså precis med min kära väninna Ebba. Och jag bara, alltså är du också vaken och har tråkigt och har inga barn? Hon bara, nej. Och jag bara, men ska vi inte gå och träna så här lördag morgon? Jag bara, jo vi går ut och springer i Hagaparken. Det är ett kanonväder för att gå ut och springa i Hagaparken. Men det här kan bli kul tänker jag. Superväder. Undrar om det kommer sluta. Alltså. Nej men det här verkar ju båda gott. Okej, så Ebba vill inte springa ute. Jag ska göra ett sista försök för terränglöpning. Men vi får se hur det går. Jag tycker att det är lite uppfriskande att springa. Då slipper man liksom känna att man är jättesvettig. Det regnar ju. Skönt. Är du stressad? Om du ska filma samtidigt så är jag stressad. Du tjejer ska vara bra på fickparkera. Ja, jag vet. Men det här är ju problemet med att jag kör för lite bil. Men titta här. Och kolla. Och så bil alldeles för bred och alldeles nej för feta fälgar. Kolla här, så snyggt! Även det här är imponerande. Ja, men jag sa det ju att det här lagstånd. Till nästan så att du liksom. Jag hade koll, jag vinklade ner. Men så här. Du styr allting idag. Vi springer snabbt tempo. Ja. En minut. Du får ja känna själv. Men själv. Ja. Att du känner att du tar ordentligt. Ja. Och sen så joggar vi lätt jogg 30 minuter. Och så kör vi det 4 gånger. Ja. Det blir alltså magkondition. Snabbare! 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 Längre steg! Snabbare kan du! Snabbare! Rikta! Lagen hjälte. Ska du ha en bra häst nu då? Mm. Du med eller? Ja, absolut. Jag tycker vi kör det här varje lördag morgon. Mm. Nej, alltså på riktigt varit ute och spela tennis. Ja. Är det då där? Vad gör ni här? Vi har tränat. Vad gör du här? Vad gör du här? Men jag fattar inte, det går ju att spela när det är blött. De stängde. Ja, det var inget problem. Nej. De stängde? Ja, de stängde. De ska inte ta ansvar för dem som stövlar omkring. Bryter. Nej. Jag förväntar mig glatt i varje ord. Vill ni vara coola, borde klippa er en tidsmaskin. Nej, till och med står de på sina händer som försöker. Hon älskar
lovet. Tack för träningen. Åh. Jag mår så bra fast det är här regnigt. Jag känner mig som att jag gjort allt jag måste och lite till. Vad sjukt det var när vi sågs på gatan. Ja, det är sjukt. Som att vi dras till varandra. Verkligen. Inte utan med. Jag ska gå och köpa kräftor till mamma. Jag ska spela biljard och äta fish and chips. Det är så spännande för Sean äter inte fisk men han äter fish and chips. Det har ju som sagt varit pasta säsong här ett tag nu för min del. Det blir lätt så tror jag när det är Italienresa på temat. Men hörni, från pasta till kräftor. Alltså det här är ju typ min favoritsäsong. Alltså det är både nyttigt och gott. Och det tar lång tid att äta. Alltså det är liksom win win win. Allt jag tycker är trevligt. Helst skulle jag ju sitta och äta hela dagarna. Vilket man kan göra med kräftor. Så nu ska vi överraska mamma och gubben med kräftor. Hallå? Vi står öppet här. Ja, jag vet att vi ska komma. Tada! Wow. Allt vi behöver för kräftor. Hur mysigt? Hur mysigt? Hello, Willem. You look exactly perfect for a crayfish party. Willem, have you been to a crayfish party? No. I don't know what a crayfish is in Sweden. Okay, I'm gonna show because you. Sweden has a really bad kind of freshwater stuff. Willem, thank you for having me. Doesn't count in South Africa. This is called insjökräftor. It's not a real crayfish. Yes, they are real, but they are dead now, hopefully. Jag är ju så sjuk så jag tycker att insjökräftor är godare än havskräftor. Ja, det är sjukt. Det är sjukt, jag vet. Ni som håller med, likea videon. Ni som inte håller med, kommentera varför. Det är så sjukt att man liksom kan sakna någonting i ett helt år. Och sen så bara, wow, de finns. Ja. Även som dök upp. Ska du smaka en kräfta? Nej. So how was your first experience? Mine? Yes. Of the crayfish? Yes. The best part of the crayfish was that you can access the juice. Huh? Yes. And all depends how do you break the crayfish up. Yes. Tack så jättemycket för kräftskivan. Tack själv. Vart ska ni? Sean har tvingat med mig på derby. Men jag vill gärna gå i det. Sveriges största rivaler möts. Jag är på de som vinner. Att det ska vara så här noga, på riktigt. Ja. Det ska vara så här viktigt. Det är jätteviktigt. Är det så viktigt? Det är som att det är viktigt att jag höll på Holland när Holland spelade i fotbollen. Det är en helt annan sak. Det är en helt annan sak. Det går inte att jämföra. Det är mycket viktigare. Det är mycket viktigare. Allsvenskan är inte viktigare än fotbolls-EM. Det är din plikt då, typ, att komma. Min plikt? Plikt, hör ni det här? Okej, hörni, vi ska till nu också hem och byta om för jag har fått en matchtröja. Så so let's go. Så där, vi är hemma, vi ska byta av. Sean är jättestressad. Mm. Är du orolig? Mm. Jag har inte missat matchen. Nej, okej. Okay. Klappa honom. Nej, jag tycker synd om dig att det här är så viktigt. Men dagen till ära så ska jag på mig tröjan som jag har fått av Sean. Det är då såklart en Djurgårdströja. Jag hoppas bara inte jag blir nedslagen på vägen till matchen. Det är farligt att gå runt sånt där. Sean säger att det är aldrig farligt när man går med honom. För han ser så stark ut. Jag bara, okej. Okay. Har du sett mig snygga? Jag är så jävla sexig. Skämtar du? Jag känner mig som en fotbollsmorsa, vet du det? Mm, det är väl också sexigt. Nej men gud, jag är sluta. Vad härligt. Jag är nervös. Är du nervös? Vad är det värsta som kan hända? Förlust. Ja, det spelar väl ingen roll. Tur i kärlek. Verkligen. Kärlek till Djurgården. Och du. Alltså. Ja, frågan är vad du gillar mest. Det är 3 Djurgårdstatueringar och bara en som jag har gjort. Jag har ju berättat det, jag fick göra en tatuering för hand på Sean. Mm. Så han har ett litet M på bröstet, vi klipper in en bild. Säg gärna vad ni tycker. Sean älskar den. Ja, det gör jag. Ja, det gör han. Det gör han faktiskt. Jaha, jag tror att det blir 3-1. Djurgården. Till AIK. Vad fan säger du? Jag skojar. Man kanske inte får skoja om sånt. Tycker du att det luktar gott eller äckligt i den här barnen? Idag luktar det gott här. Slutsen luktar inte alltid. Nej, det kan lukta lite kick. Vill du ha en pucko? Pucko? Jag har fortfarande ingen aning om hur Sean är efter en förlust. För Djurgården har aldrig förlorat sen du och jag blev ihop. Exakt. Men jag har ingen lust att liksom sitta och trösta dig hela kvällen. Arno kommer sen också. Det räcker med ett barn. Han får trösta mig. Han får trösta dig, det kommer jag. Jag är ner som märker att jag dricker vaniljkola. Eller att du dricker ett pucko. Alltså vaniljkola är så på parten. Vet du vad? Kapitera den över dig. Så vill jag alla köpa lax. Så vill jag alla smaka varandra. Så var den slut. Jag gillar ju vaniljkola. Alltså ingen vill smaka. Ingen vill smaka. Vill du smaka? Jag tycker den här är fantastisk. Nervös är du på en skala?
Alltså starka ord folk använder. Alltså att säga hata någonting, det är väldigt grovt alltså. Jag tycker oilla om AIK. Nej, de hatar AIK. Otrevligt. Är du nöjd? Ja. Oj, förlåt, det var inte meningen. Det var den stora diamanten. Kör! Det är bra känsla här, eller? Hets vill droppa den, vi går och kan sy! Känns det? Det är det så? Bra. Det har bara gått 8 minuter. Även Djurgården bra på fasta situationer som vi tidigare. Och här kommer nicken. Och här då Radetinac till mål! Ja! Harris Radetinac kvitterar i den 21 minuten. Lustigt laddar utanför straffområdet. Det kommer frisparken från Larsson i mål! Och vilket frisparksmål från Sebastian Larsson! När han nu kastar det här inkastet. Stefanelli i mål! Nicola Stefanelli gör sitt 5:e mål för säsongen när han utökar AIKs ledning till 3-1. Här kommer hörnan då från Sebastian Larsson och här är Milosevic i mål! Alexander Milosevic nickar in 4-1 för AIK. Ja, och där dog mitt bett. Jag chansade väl 3-1 innan. Kan vi klippa tillbaka till vad jag chansade? Jaha, jag tror att det blir 3-1. Till AIK. Det var nog ganska nära. Ja, okej. Jag är bara orolig för hur jag ska ta hand om Sean ikväll. Nej. Sean, det finns hopp. Det finns hopp. It ain't over until the fan lady comes. Ja, man kan ju inte säga att det är lika glatt som när vi kommer hit. Ska vi fira med en pizza kanske? Ja. Ja. Men i så fall Birkestad. Sätter vi oss och väntar på Aja? Birkestad. Arnold. Vilka pizza? Ja. Nej, jag vill ha fin pizza. Men hörni, tack för att ni har kollat på den här vloggen. Tror vi avslutar nu. Titta inte på den här. Titta inte på den här. Jag ska ta hand om Titta inte på den här skitvloggen.